God morgon på er allihopa. Och för er som inte varit här tidigare, så jag som är Mike. Och för er andra, välkomna tillbaka hörni. Och god fortsättning. Vi har kommit till Borlänge har vi gjort i alla fall. Och våran lilla vintersemester har startat med andra ord. Det är inte fasligt mycket snö här uppe. Är inte. Kan jag titta ut genom. Vänta om ni ser det genom fönstret här. Nej, det är inte jättemycket snö här inte. Och det känns som att det töar ute, men det gör inte det. För enligt temperaturen så skulle vara minus 3 grader ute, men det känns inte alls så, gör det inte. Vi har sovit utanför Biltema har vi gjort, som ni såg på skylten. Där borta ser ni skylten. Jag vet inte, det utlovades gratis kaffe här på morgonen, men jag har inte sett någon kaffe i alla fall. Men det kanske är så att man måste gå in i butiken faktiskt, men jag ska nog göra det också, för jag måste ha lite spolavätska måste jag ha, för att det är jättekul när man tvättar bilen och gör den snygg och prydlig och ren och tjusig inför semestern, och sen så åker man ju 15 mil ungefär kanske. Och den är dyngskit igen. Inte jätteroligt. Men så kan det vara ibland. Jag kom just på att jag har glömt att sätta dit mikrofonen. Så kanske låter lite annorlunda den här gången. Men det får ni leva med. Jag tänkte jag skulle visa hur vi gör kaffe i våran bil. Tidigare så hade vi en sån här Bialetti Mocca Express. Hade vi. Den har vi fortfarande. Vi har den fortfarande. Men vi har uppgraderat gamet lite grann har vi gjort. I somras när vi var i Italien så köpte vi en liten kaffemaskin. Som är väldigt liten och smidig och behändig. Och fördelen med den här maskinen är att man kan driva den på 1500 watts inverter. Ja, det är en sån här liten kapselmaskin. Vi tar och spanar in den, vet jag. Och det är en liten Bialetti. Och den funkar som de flesta andra sån här maskiner. En vattenbehållare på här bak. Är det mer vatten? Och då är det smidigt man har den på diskbänken. Det är ju sådär alltså, här små poddar vi använder oss av. Stoppar i dem här upp till, gör man. Och sen så ställer man en liten kaffemugg. Trycker jag på knappen. Och sen så är den här lampan, när man startar maskinen så är den röd där. Och när den blir grön då är den klar att använda. Och det är den nu, så jag trycker. Den vibrerar lite så man, ibland får man hålla i koppen om den står riktigt rakt. Och det gör vi aldrig. Nej, det är sällsynt. Gött med kräma också i muggen här. Ja, vi ska fortsätta uppåt i Dalarna. Och planen är väl, eller tanken är väl att vi ska åka upp mot Särna och Idre. Och sen tror jag inte man kommer så mycket långt mer norrut i Dalarna i alla fall. Inte den vägen i alla fall. Och vi har nog inte tänkt åka till Norge i alla fall, tror jag inte. Jag tror inte det. Vi får se hörni. Och vi hoppas att det blir lite kallare också och lite mer snö för att... Ja, här är det faktiskt lite mer snö än hemma var det, men hela vägen hit upp, ja faktiskt hela vägen till Borlänge så har det inte varit speciellt mycket snö, har det inte. Nu är vi inne i Borlänge nu och ska gå och titta på en fotoutställning tror jag det var. Det ska bli lite spännande. Det är lite småhalkigt ute och... Ja, lite småbitigt också. Det var en intressant liten fotoutställning inne på biblioteket. Och man kan väl summera året som den här fotoutställningen ska summera på något vis i alla fall med att... Det är covid-19 och skogsbränder. Jag tror det var det som de flesta bilderna handlade om i alla fall. Ett deppigt och härligt sätt att avsluta året på. Ja, jag menar det. Yes. Och även en hel del demonstrationer. Black Lives Matter och Trump framförallt. Då. Så det är väl där vi summerar ihop 2021 med de andra ord. Så att, jag kan säga att 2022 kan ju... Förhoppningsvis blir mycket, mycket bättre. Inte sämre i alla fall. Peppar, peppar. Ja, nu tror jag att vi tar och gör så här att vi lämnar Borlänge i backspegeln tror jag att vi ska göra. Och susa vidare någon annanstans som vi inte riktigt har listat ut ännu, men norrut ska vi.
Vi snurrade sakta upp mot Tällberg, var det vi hade ställt in på GPSen att vi skulle åka. Men vi hittade ett annat litet mysigt ställe precis in till en sjö här. Vi har gjort upp en liten brasa här som vi sitter och myser med nu. Vi tänkte vi sitter där och göttar oss lite med en kopp varm choklad och Baileys. Så skål på er och ha en trevlig kväll. Vad gott var det? Godis. Ja. God morgon ifrån Dalarna. Vi har sovit gott här precis in till insjön, tror jag att sjön heter här. Och på andra sidan där borta så ligger Claes Olsson. Men vi har sovit gott här, har vi gjort faktiskt. Lugnt och skönt och inga större mambo jambo. Och vi är klara att dra vidare nu. Vi tänkte vi skulle varit med och hjälpt fiskarna här ute och fiska. Jag vet inte om ni ser dem, men vi ska se om vi kan. De är där ute. Och så är det en där ute. Ja, de är lite överallt där de. Men de kom tidigt i morse och gjorde dem, för vi blev lite förvånade faktiskt när vi vaknade upp här. Och jag var ute och gick med Ludvig en sväng på morgonen. Och vi hade fått sällskap av en ödegolf som stod här. Hej då fiskarna! Jag orkar inte fiska idag. Men Christer, det får bli en annan dag som jag kör ut bussen på isen och pimplar från skjutdörren. Så håll utkik Christer, det kanske händer. Snikar här borta, tror jag. Tror inte några som utnyttjar sniken lite där hårt här borta. Pinsamt. Gud vad pinsamt. Kolla, han står där en liten snikare. Den där gubben känner vi igen, va? Korvkiosken. Ja, någon korv idag tror ni. Ja, ni har gissat rätt. Vi ska träffa Matt och BB igen. Att vi går väl och ser honom. Han är lite kaffesugen faktiskt här igen. No, hi there, my van lifing friend. Look what I found. Some video van lifers out there. Here is the sneakers and the garbage man. I will blow my mind if I have learned one thing, it's wasting time. I don't know how to enjoy it every time you tell me it's not there. I suppose that we want it's weird, we'd call it a kick. Där nere och drack öl här om sommaren när vi här och firade midsommar. Då kom det riktigt stora husbilar som vägde betydligt mer än 3,5 ton som swishade över gubben här. Här nere var vi och campade på den här campingen för kan vara 20 år sedan nästan, med en gammal Polar som vi hade. Och det regnade och jag och ungarna såg upp förtält och grejer här i spöregn. Och sen åkte vi till Öland efter det gjorde vi. Där hade vi fått några Dalarna. Men det ligger fin camping där nere i Öland. Då har vi kommit till Siljansnäs har vi gjort. Där vi har slagit läge för natten och
Jag tror Mattias håller på att göra en liten brasa här nu också. Dessutom mitt i alltihopa. Det var väl så att Eva var lite hungrig, så hon kommenderade ut oss och göra en brasa, eller en liten grillbrasa. Så vi ska brassa på några korvar här, tänkte vi. Och lite kaffe förhoppningsvis. Timberboy! Sina bästa dagar här. Han håller på att göra en timelapse. Kan vi snicka lite på den? Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. Let's go. Gott nytt år! Gott nytt år! Gott nytt år på er! Kul att Matte är med! Jag lyser. Gott nytt år! Skål! Okej, hurra för ett bättre 2022! Ja. Heja 2022! 2021 var inte skitdåligt, men 2022 blev bättre. Vad var det som hände där borta? Det brinner uppe på. Det är bättre. Ja, det kan I'm a long, long way from home. It's a long.